jättefina. Klarblå himmel. Lite vind. Nu har du lång skägg där igen. Ta bort det idag. Varför det? Ja. Spara munchen. Fan vad gött det var med sådana här chokladbitar inuti. Ja, visst var det? Riktigt. Tre snabba med Erik Moberg. Kopparvallen eller bär? Bär. Varför? Såklart jag måste säga det eftersom jag spelar den. Jo, men du kan ju vara... Alltså, den är ändå rätt mysig, eller? Ja, den är jättefin när man byggt om den nu, så den är helt underbar tycker jag. Fast bär är rätt bra, alltså. Våra ja, den är fin och speciell. Ja, det är ju bäst att koppla den med omklädningsrum och... Och fjärde. Ja, och fjärde. Och biljardrummet där, det är klass. Det är klass. Instagram eller Facebook? Instagram, helt klart. Jag tycker också det är roligare faktiskt. Facebook har jag tröttnat på. Bara det är bara massa klipp och grejer. Och alla jobbiga gamlingar som tror de är ungdomar än som lägger upp massa jobbiga. Jag har också märkt det. Min farsa är mer hetsig på Facebook än vad jag någonsin har varit. Och alla hans kompisar. Ja, jag säger det samma. Så det, kan du, inte hur det, funkar det vet eller? Att jag tycker pappa, så det är ingen fall. Det kan jag säga. Jag säger pappa, lägg av med Facebook. VM-final eller Champions League-final? VM-final. Det är lite mer känsla också. Ja, det är ändå det, är inte det så största. Heller. Och det var fjärde år. Vilka tror du kommer gå till VM-final i år? Jag tror nog faktiskt Brasilien. De har ju riktigt bra lag. Och hemma. Hemmaplan. Får en bra flow där. Bra start och fram. Kan bli farliga. Sen vet jag tror Belgien kan vara lite en outsider. Belgien outsider. Jag tror att Spanien och Argentina kommer vara med. Holland tror jag kommer få svårt. Vad är det där ditt första så här, riktiga professionella träningsläger? Ja, det får man väl ändå säga. Eller andra nu. Vi var ju på en trip till Portugal för några veckor sedan också. Då. Men det var ju mer ett turneringsläger. Då, så att, sen har vi varit iväg med forward också då, i Barcelona och sådär. Så gårdagen var lite speciell va, för er nya spelare. Ja, det stämmer. Det var ju lite inkilning och sådär. Så det var lite show på kvällen och lite uppdrag som skulle utföras. Kanske inget man nämner här. Nej, utan allt som hände där, det får stanna där också. Men du klarade dig undan med? Ja, jag klarade mig rätt så bra faktiskt. Det värsta var väl, nu skulle jag resa hit så fick jag åka hit i en... En hockeymundering då. Jag hade axelskydd på mig och så det var lite besvärligt, men det fick gå. Men hockeymundering, den finns det rätt bra i va? Ja då, jo, men det är okej. Jag har ju spelat hockey förut så att, det var inget ovant. Du drar ihop sig nu för Örebro. Kvalserien väntar. Vad tror du om, dansar de hem där eller? Alltså jag tror det kommer bli stentufft faktiskt. Malmö har ju gått som tåget. Sen tror jag AIK. Tuffa också. Djurgården ska man aldrig räkna bort. Har du hunnit se de här nya lirarna? Ja, jag har varit nere och kollat några matcher där. Ja. Och det är helt klart en förstärkning och ny energi. Då, så att det kommer behövas, absolut. Ja. Men jag tror att Örebro kommer klara i slutändan. Och det är bra för stan. Vi behöver dem i SHL. Ja. Fotbollen då? Vad är det, en månad kvar nu? Ja. Ser du på dina egna möjligheter att få hitta en startplats? Nej, men det är väl bara att köra på och visa att man vill spela och göra sitt bästa. Och visa att man vill spela liksom. Ja. Det finns ju alla förutsättningar, alla möjligheter. Fick du bli lite mittfältare nu i träningsmatchen sist eller? Nej. Jo, spela andra halvlek då som vänstermittfältare. Så att, det var roligt. Ja, ni var lite kaxiga du och Hagge där när ni pratade om en kant. Ja, jo, men det funkar bra faktiskt. Hagge var ju vänsterback för dagen där och nej, men det var bra faktiskt. Vi kände oss pigga och löpte på bra där ute. Ja. Ja, någon hälsning till Örebroarna? Vad vill du se i Halmstad i premiären?
Nej, jag vill se så mycket folk som möjligt och så mycket stöd som möjligt. Det kommer behövas. Så att vi ses på plats i Halmstad. Vänta, jag vet inte fan nu på oss. Vi borde få räck. Det ska vara en röd knapp där uppe. Ja. Ja, men då är den på. Ja, då. Då kör vi då. Ja, då kör vi. Jag bara om oss. Men den vita saken studsar omkring här, ska den göra den? Ja, men det är fokuset, så det är lugnt. Du, vad säger du om försäsongen hittills då? Vad är din känsla? Vi börjar dra ihop så här inför premiären och så. Mm. Jag var i fjällen nu när jag mötte Falkenberg, det var väl rätt så bra timing. I övrigt så har det ju gått, ja det känns jättebra. Det är klart att det är, alltså det är lite skador som har kommit upp på, det är ganska tajt trupp sådär. Så men känslan är god, stämningen är bra. Jag tror att sen man måste gå in med i serien med stora ödmjukhet. Det kommer bli tufft, det tror jag absolut. Men det känns som att alla är liksom inställda på det här jobbet. Men jag tycker vi har gjort bra nu för det. Bra kille bakom kameran. Vi har Mensa som har kommit in bra. Vi har liksom täckt upp med Crespo och DG som alla vet vad de gjorde i fjol. Så absolut. Det är bara hålla tummarna för... Jag menar, alla gillar ju Ilit både som spelare och som människa. Liksom. Det jobbet han har gjort nu, alltså på rehab och så. Det är bara att hålla tummarna för att det bär något. Sen har vi mannen på allas läppar under CDC's, Robban. Robban, ja. Han kommer ju vara en bra försäkring. Ja. Jag är helt säker på det. Ja. Han kommer i full form. Mycket av det vi försöker göra med, liksom, med det mediala är ju att skapa intresse. Liksom, komma nära er. Få en känsla för laget. Jag tror att det är något som ÖSK behöver... Ja, jag tycker att vi har blivit bättre, men vi behöver fortsätta utveckla det. Så att det liksom, örebroarna känner att det är liksom våra spelare, vårt lag. Så att, jag har fått förmånen att göra mer och mer så. Det var framförallt via Facebook, Twitter och hemsida och webb-tv. Liksom. Alltså de digitala kanalerna som jag och min kollega Micke jobbar mycket med. Liksom. Det handlar bara om att alltså, vara aktiv, snappa upp nyheter. Ja, men vara lyhörd för vad som händer. Liksom. Och sen skapa en bra känsla tror jag. Liksom. Att man, där vi kommunicerar tror jag man ska... Det gäller att ha en bra ton i det här. Liksom. Att inte för stiff, men kanske inte för plojigt heller. Det måste vara... Det måste vara lagom. Ja, både och. Seriositet, men också mycket glädje. Liksom. Elir, hur är det att vara med i gänget? Du missade förra lägret. Det känns bra faktiskt efter den första lägret att vara inte med. Men den andra nu, ja, känns mycket bättre och man får vara med laget och få den känsligheten tillbaka. Ja. Man är en del av dem. Du har ju kämpat hårt här under en lång tid. Hur har det gått? Har det varit tufft? Ja, det var tufft faktiskt, men det var också bra jobbat. Jag hade bra koll också från läkare. Så tillsammans vi har klarat av allt och vi jobbar fortfarande och kommer tillbaka så snabbt som möjligt. Och det känns bra. Du börjar smyga igång lite och känna lite på bollpassen. Ja, det är sant. Vi har börjat lite, även om vi jobbar mer med konditionsträning med Urban. Men vi har blandat också lite med bollträning. Så vi ska gå sakta och försöka göra det bästa från situationen. Vi pratade lite med Spetti innan om Kosovo. Jag vet att du kollade på matchen. Hur, ja, det är sant. Var känslosamt? Nej, det var en... Det var en stor upplevelse, men också för mig att mitt land spelar första officiell matchen accepterat från FIFA. Så det var en stor känsla faktiskt och det var skönt att kolla dem från Portugal hur de spelade mot Haiti. Det var fantastiskt.